Sportnytt hälsar välkomna till Helsingfors. Fotbollslandskamp Sverige-Finland. Finland är vitt och blått. Sverige är helblått. Thomas Ravelli står nere i målet till vänster som ni inte ser ännu. Men ni ser det snart och ni kommer att höra att det smäller till minsann. Finländarna har gett anfall på högerkanten. Det har varit en fin finsk start. Ravelli. Lipponen. Det var i stolpen det small. Och sen fick Ravelli tag i bollen minsann. Han var mycket på alerten ikväll och det behövde han minsann. För finländarna startade storstilat. Vi flyttar till 22 minuten svensk frispark genom Torbjörn Persson, Malmöbacken, som liksom klubbkamraten Leif Enqvist på mittfältet debuterar. Persson med vänstern lyfter fram. Finländarna försöker befria sig från den svenska pressen här. Lyckas inte riktigt. Peter Larsson fångar upp. Anders Palmé stöter till. Och Robert Prytz satsar på skott. Och vips och snöpligt för finländarna. Där sitter 1-0 för Sverige genom Robert Prytz i 22 minuten. En lurigt studsande boll som uppenbarligen målvakten Olli Huttonen aldrig såg ordentligt. Och inte han reagera på något sån här okej. Okay. Så här gick det till alltså. Prytz, vänstern, studsen. Och bollen i mål bakom Huttonen. En lite tursam svensk ledning kanske. Frispark Torbjörn Persson har varit igen. Och det kommer Enqvist på Mats Magnussons nick. Och där kommer Ekström att ta vara på en alldeles tokig finländsk bakåtpassning av Jukka Ikkeläinen. Örgryte-spelaren som numera är hemma i Finland igen. Vi ska titta på det där igen. Mats Magnusson nickade ner en boll till Enqvist. Som snurrar med finska försvaret. Ikkeläinen passar tillbaka. Men där finns Ekström före Huttonen. Och rundar Huttonen. Och gör 2-0 för Sverige i 32 minuten kan tänka. Inte undra på att Kosela, den finske förbundskaptenen, ser förtvivlad ut. Han spelade på plan. Tappade emellertid inte modet. Men svenskarna gör också mycket bra. Mats Magnusson. Bollen hos finländarna. Hjelm rakt på svenskar. Prytz, långboll, skär igenom till Mats Magnusson. Han ser sig för mycket noga. Lurar en finländare. Lurar en till. Medan Olle Nordin och Kent Karlsson tittar på. Lurar han en tredje gång, finländaren. Och så fälls han, just som han är förbi. Och domare håll från Norge. Blåser straffspark. Einar Halle. Prytz skjuter. Prytz gör 3-0 i matchen. Sitt andra mål. Och sitt 13:e totalt för Sverige i landskamp genom åren. 3-0 har Sverige gjort på 15 minuter. Finländarna då? Ja, de gav aldrig upp. De var offensivt mycket bättre än defensivt. Och här skjuter Lipponen, som hela matchen var mycket farlig. Proffs i Twente i Holland. Ravelli räddar och kastar ut. Mönsteranfall blir det. Där har ni Lipponen. Börf Eriksson som slog en boll. Det är Johnny Ekström som fångat upp den. Och spelar inåt. Palmer måste lobba när bollen kom lite för långt bakåt. Finländsk frispark. I det finska laget bland andra gamla AIK-arna Jyrki Niemenen. Det är han som lyfter fram bollen där. Och det är Pekkonen som nickar. Men det är också Ravelli som är med i mål. Finländskt inkast då. Bollen så småningom till Lipponen. Volley. Just utanför och så slutar halvleken lite tursamt för Sverige 3-0. Andra halvlek, här har vi Torbjörn Persson igen. Utmärkt debutant på vänsterbacken. Framför kilar Enqvist omkring. Lika utmärkt mittfältare. Där har vi honom. Spelar Palmer och så Enqvist igen. Och så bort och då får vi börja om på högerkanten. Prytz. Ulf Eriksson. Fredriksson sticker utanför. Får en perfekt boll av Eriksson. Och så skjuter Fredriksson. Hörna blir det, men den blir resultatlöst. En kvart in på andra halvlek. Många av våra bilder börjar med Torbjörn Persson, så åkte den här. Men den gången spelar han fel. Och Finlands debutant, Pasi Tauriainen, nummer 16. Tvingar till sig en hörna. Mot Torbjörn Persson och Peter Larsson. Och hörnorna från höger i Finland, de skjuter och skjuter mycket bra. Ari Hjelm, 11. Där kommer hörnan. Svårighet i svenska försvaret. Lipponen. Titta, två gånger i ribban. Och två nedslag i marken. Och så mål
Finland har äntligen reducerat och det är välförtjänt och det är inte oväntat. Mika Lipponen, proffset i Twente Enskede. Där får han tag i bollen. Först upp i ribban, så ner på linjen och så upp i ribban och så ner i mål. Hörnorna från höger, Hjelm alltså. Den ena farligare än den andra. Hårda och skruvade. Och här skaffar han fram ytterligare en och han lägger den själv igen. Det var en ganska fin landskamp det här. Och ett nyttigt genrep inför EM-matcherna, både för Sverige och för Finland. Sverige fick äntligen göra lite mål. Finland fick reparera sitt försvar. Bytte Granskog från Norrköping, som var dålig i första halvlek, mot Europeus från Gävle, som var mycket bra. Och det blev en helt annan stadga i försvaret då, när Europeus kom in. Och så bytte man dessutom Petter mot Valve och fick mera offensiv. Valve nummer 8. Minns honom. Där kommer han. Oroar Hussein och Peter Larsson. Och Ravelli. Ari Valve. Som också spelat i Sverige. Halva finska truppen har gjort det. Eller gör det. Lite sämre gick det för nya göteborgaren Jari Rantanen. Som också byttes ut. Valve på väg igenom. Hussein tar med hand. En stark ofogshand. Och det blir varning fullt riktigt. Och på frisparkar har Finland duktiga skyttar. Lipponen, Hjelm och då Valve. 8. Och det visar sig att ur den här diskussionen är det han som träder fram som skytt mot den svenska muren. Där. Och där igen på returen. Och det är fullt få för Thomas Ravelli på Valves finaste. Olle Nordin, nervös på slutet. Finländarna har betydligt bättre och betydligt mera spel än svenskarna då. Här är mera prov. Men också på den svenska förmågan. Stig Fredriksson, lagkapten för dagen. En av de bästa i försvaret. Ulf Eriksson på högerkanten, alltid nyttig när han slickar kanten där borta. Fredriksson och Eriksson i samspel igen. Och så Prytz. Men inte träff den gången, han får nöja sig med två mål för dagen. Hur gick det för debutanterna? Jo, Torbjörn Persson skaplig vänsterback. Leif Engqvist, mycket nyttig mittfältare. Närmast sensationellt bra för att spela sin första landskamp i en så central roll. Johnny Ekström på slutet utbytt mot Hellström. Ekström är alltid farlig genom sin snabbhet. Palmer måste ha gjort sin bästa landskamp. Företagsam, fyndig, svårfångad för finländarna. På läktarna förresten i Olympiastadion. Och de får här i slutet av matchen se Hasse Holmqvist komma in istället för Anders Palmer. Fredriksson. Svenskarna var ofta mycket bra framme på bollen på mittfältet. Men finländarna är på tillväxt som fotbollsnation, ingen tvekan om det. Och resultatet 3-1 är inte helt rättvisande kanske. För matchen slutar nämligen 3-1 kan Olle Nordin och Kent Karlsson och alla övriga konstatera. Finland vann inte den här gången heller alltså. Och med detta lämnar Helsingfors till studion i Stockholm. Och härifrån ska vi bara beklaga störningarna i bilderna ifrån Helsingfors. Och sen gå vidare med en match i Division 2-fotbollens södergrupp här hemma. Blekinge derby var det mellan Karlskrona och Mjällby. Det slutade oavgjort 2-2.
Magdalena Tjernberg som är blind bärde den första guldmedaljen åt Sverige i handikapp-VM. Hon vann och satte nytt världsrekord på 50 meter frisim. Sverige tog ytterligare 4 simmarguld och den första friidrottsguldmedaljen. Den tog Mats Laveborn som vann diskustävlingen. På söndag börjar TV-sporten sända ifrån handikapp-VM. Svenskarna misslyckades då VM i modern femkamp inleddes i Italien idag. Mexikanen Hoyo red felfritt och leder och bäst av svenskarna är Jan-Erik Danielsson på en 28:e plats. Cykel, damernas individuella tempolopp i SM över 30 kilometer, vanns för andra året i rad av Kristina Vossfeldt Härnösand på tiden 44:58. Tvåa blev Marie Andersson och trea Tuulikki Järre. Volleyboll. I förrgår spelade Sverige den första av 4 landskamper mot Kanada. En hård match som Sverige vann i 5:e avgörande set med 15-12. Och idag möttes de igen. I kväll i Tyresö saknades halssjuk Italienproffset Bengt Gustafsson. Men ändå fanns 2 svenska proffs med på plan. 27-årige Thomas Hortzek Sollentuna som i höst spelade i Frankrike. Det var han som smashade med nummer 8 på ryggen. Och den andra 21-årige Ystad-smarschen Lars Nilsson som flyttar till Italien. Anmärkningsvärt är att Nilsson blir proffs utan att ha spelat i elitserien här hemma. Både Sverige och Kanada misslyckades i våras med att kvalificera sig till VM-slutspelet i Frankrike. Men svenska landslaget har gjort internationell succé och fått en mycket meriterande inbjudan till World Cup i Japan i november. Här är en rolig boll. Lennartsson smarschar ut. Sverige och OS-4 Kanada i rött möts i Nyköping på fredag och i Katrineholm på söndag. Sen väntar för de blågula matcher i Östtyskland och England före World Cup-spelet i Japan. Närbild på Thomas Hortzek nummer 8. Mycket duktig ikväll. Sverige leder 14-12 i första set och Sverige och Peter Tolse har alltså setboll. Bollen ut till Hortzek. Och Sverige vinner första set med 15-12. Sen var vi av redigeringsskäl tvungna att lämna Tyresö. Men för 5 minuter sedan tog matchen slut. Sverige vann med 3-2, 15-5 i avgörande set. Volleybolllaget Lidingö SK som skulle representera Sverige i cupvinnarkuppen för klubblag missar detta då man försummat att anmäla sig i tid. Imorgon kommer ett långt sportnytt för då är det ju torsdag. Men nu säger vi god kväll.